Hej allesammans och välkommen till en lite kortare adventskalenderöppning, för vi ska nämligen öppna 12 dagars ifrån Benefit. Och den här är så gullig, hörni. Den kom också med en liten sliv, men det stod vad som var på den, så jag tog bort den. Och alltså, den är jättegullig. Benefit brukar göra en ganska trevlig adventskalender, tycker jag. Ingenting helt vansinnigt prisvärt, men om man är sugen på märket så brukar de vara roliga och väldigt välkomponerade. Och framförallt så är ju de otroligt gulliga. Här är det också ett litet postkort, ser jag nu på insidan. Så gullig. Alltid en av de finare kalendrarna. So I'm very excited. Jag har fått den här ifrån Benefit. Tack så jättemycket. Och jag vet inte om den säljs än. Och jag vet inte heller vad kostnaden är. Jag skulle ju kunna börja fråga det när företagen frågar om de får skicka kalendrarna. Men jag brukar bli så exalterad så jag glömmer det. Men låt oss i alla fall öppna den här. När den väl finns att köpa så finns den att köpa på Sephoras hemsida. Och när den finns att köpa så länkar jag den här nedanför. Som sagt, det är inga konstigheter. Jag uppdaterar det också på Instagram när saker händer. Nu är det då lucka nummer ett. Och i lucka nummer ett, de här kommer jag också sätta tillbaka. För det här är en sån här gullig kalender som jag skulle kunna tänka mig ha kvar. Det vet jag inte förrän sen, liksom. Så här är det någon typ av penna. Åh, okej. Inte så konstigt. Deras Precisely My Brow Pencil. Det är ju deras traditionella, ni vet, lilla shishy. Och det är den färgen som jag brukar använda. Så nummer 4. Det är, ja men om ni tänker ungefär lite som mina... Gud vad jag är svettig. Oh, sorry. Ungefär som mina bryn är. Så... är det ungefär så. Det kalla, en mellanbrun kall färg är nummer 4. Och jag gillar den muy bien. Mycket bra. Mycket bra. Sedan har vi någonting annat. Jag ska stänga den här och vända på den. Så att jag kan veta var de satt. Ska vi se. I lucka nummer 2. Åh, älskling. Vi har fått en mini roller lash. Jag har den stora här. Om ni vill se hur den ser ut så... ser den ut så här på insidan. En utav marknadens bästa eyeliners. Otippat nog så gör Benefit mina favorit eyeliners. Älskar roller lash. Den har vunnit mina årsfavoriter i... ja, alltså jag tror typ 3 år alltså. Absolut ljuvlig. De har i år släppt en annan eyeliner som heter... Extreme Precision, they're real. Och det här har blivit min nya favorit. Den här använder jag otroligt mycket. Jag använder i stort sett bara den här nu. Och ibland roller lashen då. Och Huda Beautys min mini plutte plutt eyeliner. Ljuvliga. Men jättekul att den här följer med i kalendern. För att den är svinbra. En av Benefits absolut bästa produktos. Lucka nummer 3. Ska vi se vad det är i den då. Vad tror ni? Skulle det kunna vara en brynprodukt, tror ni? Eller mascara. Det brukar vara mycket av deras mascara, den här. Det är det. Det är deras Bad Girl Bang. Jag tycker att den är bra. Ingenting superspeciellt. Däremot, Bad Girl Bang i Waterproof är min absoluta favorit vattenfasta mascara. Den är ljuvlig som en vattenfast mascara. Sitter igenom tårar och svett och allt möjligt. Gnuggande ögonen. Den sitter igenom typ allting. Den är ändå lätt att få bort. Många vattenfasta då som är väldigt bra, de brukar vara omöjliga att få bort. Och den här är jättelätt att få bort bara du använder en oljebaserad rengöring. Så Bad Girl Bangen original, helt ok mascara. Nothing special, alltså inget superspeciellt men bra liksom. Måste jag säga. Lucka nummer 4. Men som sagt, den vattenfasta är gaulen. Det här är en primer och jag tror att det är deras bästsäljare pore primer. Nej, det är den återfuktande Professional. Och det här är den återfuktande varianten. Den, vad heter det? Täpper verkligen till porer, tänkte jag säga. Nej, men den fyller i porer väldigt fint. Den jämnar ut huden väldigt vackert. Och den återfuktar. Jag gillar den mycket. Det är inte en personlig favorit av den enkla anledningen att jag gillar primers som typ Smashbox. Nej, förlåt. Ja, det gör jag också. Smashbox primerizer är ju goals. Men som Milk Makeup som är lite kladdiga. Och det är absolut inte de här ifrån Benefit. Men bra. Absolut bra. Gillar att de ligger i ordning. Nästan i alla fall. Ska vi se här. Här har vi väl en... alltså vi brukar få typ alla deras mascaror. Och det är ju jättebra för någon som ville testa mascarorna från Benefit. Och det har vi fått även här. Det är The Real Mascara. Och det är alltså deras Silicon One. Det är samma serie som den här eyelinen är. Alltså jag tycker typ... alltså jag behöver typ inte...
jag har lock för örat. Jag behöver typ inte sugarcoata det så mycket tror jag. Jag tycker generellt väldigt mycket om alla mascarorna ifrån Benefit. Men jag tycker inte att någon av dem är superspeciella förutom Bad Girl Bangen Waterproof. Den är amazing. Jag vet inte om det är för att jag testat dem lite och så. Men jag, nej jag vet inte, de är inte mina favoriter. Men de är bra liksom. Det är ingen av dem som jag har bara, oh my god, this is really bad. Lucka nummer 6. Det här är det här är vad heter det? Bryn med fiber. Vad fan heter du? Gimme brow. Gimme brow. Och vi har fått den i färgen 3. Hur fan ser 3 ut då? Ah, det är en lite ljusare brun än den vi fick i pennan. Gimme brow är en traditionell bryngelé, men den har fiber och färg som gör att brynen ser både fylligare och får ett lyft ordentligt i brynet. Dunderbra, svinbra, så trevlig, ljuvlig på alla sätt och vis. Ni vet att jag gillar den här typen av bryn numera och det krävs ett vax för det. Men om man gillar det mer traditionella fylliga brynet, this is really popular. Finns en anledning till varför den har blivit så jävla poppis. Den är det bästa med fiber på marknaden tycker jag. Lucka nummer 7. Det här är en av deras nya blush eller något. Och det är ju chockerande. Det kanske är Hoola. Men det brukar inte vi få väl. Åh, vi har fått Mini Dandelion. Och de har ju bytt sina förpackningar om ni inte visste det Benefit från sina. Ni vet, alltså ni vet de här kartongliknande grejerna som de har här. De har varit så himla höga. De har sänkt dem nu vilket är perfekt. Och de är så gulliga. Jag har inte Dandelion i den här nya. Så den här kommer jag definitivt att spara. Det är ett väldigt, väldigt ljust rosa blush. En av deras absolut bästa säljare. Jätte, jättefin. Gud vad roligt. Det tror jag inte vi brukar få. Vi brukar få sån här mini plutteplutt som jag tycker är lite jobbig att använda. Så, I like that. I 8:an då. Vad tycker ni egentligen om förlåt. Vad tycker ni egentligen om 12-dagars kalendrar? Det vill jag veta. Sen har vi fått Roller Lash, som jag tror är deras bästsäljande mascara. Den har i alla fall varit det. Bad Girl Bang kanske har gått om den, för den var ju jävligt populär. Men det är Roller Lash i alla fall. Samma sak som jag pratade om innan. De är bra. Jag skulle använda dem, jag kommer säkert spara några stycken och ha typ när jag reser och så. Men det är, ja jag vet inte. Ja, 9. Du. 9. Åh, där har vi fått deras 24 hour brow setter. Det är deras genomskinliga bryngelé. Och det här är också en utav, om inte marknadens bästa traditionella genomskinliga gelé. Den är skitbra verkligen. Har använt i mitt makeupartist kit i alla år och så. Svinbra, svinbra. Svinbra, sa jag för övrigt att jag tycker att den är svinbra. Åh nej. Lilla gimme brow. Why are you messing with me? Okej. Okay. Varför är jag så klumpig är kanske större frågan. Här har vi ett till. Det här är La Hoola då. De är inte så. Alltså säga vad man vill om Benefit. Älskar Benefit. Nej. Jag måste sätta det åt fel håll. Älskar Benefit. Men de är inte så kreativa med sina grejer. Julsättet. Alltså allting är så vackert. Utseendemässigt så är det så vackert. Men Benefit har ett väldigt stort sortiment. Och alla julkitten och sånt är alltid samma. Alltså det är alltid samma innehåll. Så jag är väldigt imponerad av att de har valt upp så här. Sen blir man ju inte så imponerad då. När man får en vanlig standard Hoola. Och här är då. Så här ser alltså den nya minin ut. Och den här jäveln kommer hålla er för alltid. Hoola är, om inte världens mest sålda bronzer, alltså. Den här är så jävla populär och har alltid varit i typ 10 år. Alltså vi snackar när Jacqueline Hill fortfarande satt i sin lilla lägenhet och jobbade på Mac liksom. Sen dess har den här liksom varit the best seller. Och jag fattar det. Det är en bra bronzer. Den finns också nu i ljusare och mörkare och karamell och vad de heter. Och de är formulamässigt så är de magnifico. Så ändå kul. Kul att de har gett oss de storlekarna som faktiskt säljs i butik liksom. De där skulle jag kunna använda, de är inte supersmå. Ibland så får man de här, ni vet, blö. Och då är jag så här typ, jag vet inte ens hur jag ska hålla den här. Hur ska jag få ner penseln i den här ens? Lucka nummer 11 nu då? Åh nej. Så. Lucka nummer 11. Det är en tub så det är väl professional nu då? Jajamän! No
No, no shocker there. Det där är alltså deras, det här är den återfuktande och det här är originalet. Också en utav Benefits Hero-produkter utan, ja, alla de här grejerna är ju deras Hero-produkter, men det är alltså en utjämnande, porfyllande primer. Fortfarande otroligt populär. Också lite nermattande faktiskt, om ni är väldigt oljiga. Så jag fattar, ha, fick tag i den. Fattar varför den är omtyckt, men jag orkade en förpackning till professional alltså. Så är det med det. Det är lucka nummer 12. Som vanligt i alla adventskalendrar så önskar jag alltid att det skulle vara en fullstorlek. Eller den bästa i kalendern i den sista luckan. Det är liksom, det är hyfs. Men i den här så är det en The Real Magnet Mascara. Och den har jag nog inte igång här. Den var med i, jag satt i juryn förra året, eller då i början av det här året. I DC Beauty Magazine, deras DC Awards för mascara. Och då var den här nominerad. Och den här är faktiskt riktigt bra. Jag gillade den mycket. Den fick näst högst betyg. Och jag kan inte riktigt säga varför den inte fick fullt betyg. Men den fick näst högst betyg. Så, det här är Benefits lilla kalender. Alltså den är jättesöt. Det är samma mix som det alltid är. Typ. Men jag säger samma sak som jag alltid säger när det är såna här. Om du är sugen på att testa det här märket, inte har gjort det innan, du vill liksom börja dabbla in, du vet inte vilken mascara du vill testa och så, då är det här väldigt prisvärt och väldigt roligt att ha. Samma sak med typ så här Hoola och så här, de här storlekarna, du kommer aldrig ta slut på de här. Ja, bronsen kanske om du använder varje dag. Men det här är superbra och trevliga storlekar. Så jag tycker jättemycket om den här, jag tycker den är jättesöt. Ja, det är svårt det. Nu vet inte jag exakt priset då. Och då är det alltid svårt att avgöra. Men om man bara tittar på helheten så tycker jag att det är en trevlig kalender. Så det måste jag säga. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Och sen så syns vi förhoppningsvis i min nästa video.